Vi har löst svåra problem förut och vi kan göra det igen. Det går att få ordning på Sverige. Under 2024 så kommer paradigmskiftet att genomföras på område efter område. Vi har redan gett polisen laglig rätt att avlyssna gängen också i förebyggande syfte för att kunna ingripa innan någon skjuts ihjäl. Och Sverige har nu en helt ny polisledning på plats. Efter årsskiftet händer det mer. I januari införs dubbla straff för grova vapenbrott. I februari införs vistelseförbud så att den som gör ett område otryggt kan förbjudas att vara där. I mars blir det visitationszoner så att polisen oftare kan beslagta vapen, pengar och knark. Och det är ändå bara början. Under 2024 kommer regeringen införa en rad mönsterbrytande åtgärder mot den grova gängbrottsligheten. Polisen kommer kunna plocka brottsvinsterna från gängen och sekretesshinder rivs äntligen mellan polisen, skolan och socialtjänsten i kampen mot brotten. Månad för månad kommer det bli svårare att vara kriminell i Sverige.